Lunchrasten är strax slut och 19-åriga Ingrid Westlin gör sig redo för fysiklektion. Med bara några månader kvar till studenten från naturvetenskapsprogrammet är tempot hektiskt och prov- och inlämningsuppgifter hopar sig. Det är mycket i skolan. Man hinner aldrig slappna av utan man får hela tiden ligga i. Och i och med det betygssystemet vi har så har man inte råd att ha en svacka utan man måste ligga på samma nivå hela tiden. Hur påverkar det dig? Väldigt mycket i och med att jag har fått ge upp högre betyg för att istället försöka må bra. Hon vet vad hon pratar om. För att nå sin dröm att komma in på läkarlinjen gjorde hon under sitt första 1,5 år på gymnasiet allt hon kunde för att nå de kriterier hon tagit reda på krävdes för att få tillräckligt bra betyg. Men det innebar uppoffringar. Jag gav upp mitt sociala liv helt och hållet. Jag följde inte med min familj på resor. De åkte iväg utan mig för att jag stannade hemma och pluggade. Jag pluggade hela eftermiddagarna, träffade inte kompisar, åkte inte på träningar. Då mådde jag riktigt dåligt. Stressen var ständigt närvarande och när hon trots all strävan strax innan jul 2016 fick se på en mattekurs och insåg att det skulle sänka hennes betyg trots alla tidigare prestationer tog orken slut. Under jullovet fattade hon det ångestfyllda beslutet att ge upp sitt mål. Det kändes jättetråkigt. Jag har velat bli läkare väldigt, väldigt länge. Och en del av mig vill fortfarande det. Men jag strävar inte längre mot det. Därför att det känns inte som ett mål som jag kan uppnå på ett hälsosamt sätt. För Ingrid blev betygssystemet för tufft. Och att det i jakten på A och B inte tillåts några dippar är något som flitigt diskuteras i korridorerna. Alltså, kemin är ju just nu... Det är ju så att man ska kunna fylla det på heltid. Och så är det kemi och så är det fysik och gymnasiearbete som man ska ha inlämning på alltihop. Fast jag har presterat på då fyra prov så har jag presterat A. Men på sista har jag presterat E. Så kommer slutbetyget att bli D. Och det speglar ju då inte enligt mig det jag kan. Men det är ändå det slutbetyget jag kommer få. Hur känns det här? Det känns jätteskit. Det tycker jag är ett orättvist betygssystem.